Hej och välkommen till min lektion i svenska som andraspråk. På den här lektionen ska vi titta på svenska jultraditioner på lättsvenska med översättning till engelska. Jag kommer att läsa sakta och extra tydligt. Du kan läsa översättning om du behöver. Advent. Advent är ett latinskt ord som betyder ankomst, det vill säga att någon kommer. Julen firas för att hedra Jesu födelse. Under adventstiden väntar man på att han ska komma. Du kan pausa video och läsa översättning om du behöver det. Under adventstiden förbereder man sig för julen. Många har en adventsljusstake med fyra ljus. Det första ljuset tänds på den första söndagen i advent. Sedan tänder man ett ljus för varje söndag fram till julafton. Glögg. Glögg är en varm dryck där man tillsätter olika kryddor som ingefära, kanel och kryddnejlika. Ofta tillsätts sultanrussin och mandlar till glöggen. Adventskalender. Barn har vanligtvis en adventskalender, även känd som en julkalender. Varje dag fram till jul öppnar de en av luckorna i kalendern. Ibland finns det bara en bild bakom luckan och ibland finns det till exempel en chokladbit. Luciadagen. Det är en speciell dag i Sverige. Man brukar äta lussebullar eller lussekatter och titta på Luciatåg. Ett Luciatåg är en kör av personer i speciella kläder. En kvinna brukar vara utklädd till Lucia och andra kallas för tärnor, stjärngossar och pepparkaksgubbar. Lucia är ett helgon från Italien. Ett helgon är en helig person som står i direkt kontakt med Gud. Hon dog för sin kristna tro och för att hon skänkte sin hemgift till de fattiga. Julklappar. Julklapparna delas ut på julafton. Ibland läggs julklapparna under granen och ibland är det jultomten som delar ut dem. Jultomten. Traditionen att välkomna den rödklädde jultomten dök upp i Sverige och Finland för ungefär 100 år sedan. Innan dess kom julklapparna från en julbock som var klädd i gråa kläder och såg lite skrämmande ut. Julgranen. Grunden till julgranstraditionen har lagts under en otroligt lång tid, till och med innan kristendomen blev en religion. I norr trodde man att solen var en gud och att han blev sjuk och svag under vintern, så man använde växter och träd som var gröna hela året som granar, som en slags påminnelse om att allt skulle bli grönt igen och när solguden tillfrisknade och började ge ifrån sig ljus och värme igen. Traditionen att sätta upp speciella julgranar i huset uppstod dock inte förrän på 1600-talet. Då var det i Tyskland. Och i mitten av 1700-talet började traditionen slå rot även i Sverige. Vilken är din favorittradition? Skriv i kommentarerna och tack för denna lektion.